Hallå gott folk och hjärtligt välkomna ska ni vara till en ny video här på min YouTube-kanal. Jag hoppas allt är riktigt bra med er idag och att ni är taggade för en ny video. Jag kom nyligen hem från Kreta, Grekland en vecka. Riktigt gött. Följ mig gärna på Instagram så har ni sett det. Idag tänkte jag läsa lite roliga skämt faktiskt. Det är många som gör det på YouTube nu. Oftast brukar man ha en till som sitter jämte, men det har inte jag. Tyvärr. Så om du vill bli min kompis, skriv en kommentar och ge mig en like. Nej, jag ska jobba. Tror ni inte den videon kommer bli kul? Lyssna på det här då. En blondin och sin kompis var på ett museum. Blondinen tittar på en tavla och säger: "Åh fan vad ful." Och då säger vännen: "Men det är ingen tavla, det är ju en spegel." Herregud. Kannibalen fick ont i magen efter maten. Det är visst inte alla människor jag tål. Det var inte ens kul. Mamma, kan man äta glödlamporna? Det är klart man inte kan. Men mamma, du sa ju det igår. Släck du lampan, tar jag den i munnen. Vad fan har du gjort med bilen? Du sprang ut en idiot mitt i vägen. Men det är ju grenar i däcket. Ja, den jäveln sprang ut i skogen. En bosnier, en polack och en alban sitter i en bil. Vem kör? Polisen. Det här är ju rasistiska skämt, det är inte kul. Men det är inte jag som har kommit på dem här, utan jag läser det från en sida faktiskt. Så ni inte tror att jag är den skyldiga här, va? Fast sen i och för sig är det jag som gör videon och lägger upp på YouTube, men... Yes. Vet ni varför norrmän aldrig ser klart på Hulken? De går när det blir grön gubbe. Ja, dålig. Helt ärligt. Herregud. Igår tog vår 11 månader gammal son sina första 27 steg. Varför just 27? Jo, för han ramlar ner trappan. Vilket djur lämnar festen sist? Gåsen. Alltså gåsen. Ja. Har du hört om styckmordet i Sydafrika? Det var visst Nelson Mandela. Herregud, Nelson Mandela. Det är en sydafrikansk president tror jag. Fast han lever inte längre, men han var det. Tydligen väldigt, väldigt duktig president. Duktig på det han gjorde. Han var duktig sån. Vilket djur mår sämst? Moskitten. Moskiten. Jaha, måskiten. Och så är det moskiten. Mygga på engelska. Det var långsökt. Minuspoäng till den tycker jag. Vad är det för likhet på två giraffer? Ja. Ingen av dem kan cykla. Det var en gång två dvärgar. Men det visade sig att den ena var kortvuxen. Jag fattar inte. Hur kan jag ha så lågt pris på kött? Frågade kunden Ica. Vi har skurit ner personalen. Ja, det var kul. Eller hur? Det var det faktiskt. Hörde du om fallskärmshopparen som överlevde ett fritt fall på 4000 meter? Han hade ju fallskärm. Alla barnen åt med kniv och gaffel, utom Agneta. För henne fick man mata. Det rimmar inte ens. Vakna pappa, du har glömt att ta dina sömnpiller. Det är kul eftersom han redan sov. Så då hade han inte behövt ta sömnpillerna va? Fan vad konstig banan du äter. Ja, det var en riktig skumbanan. Ja, det var en skumbanan, konstig skum, ja, synonymer. Vilket bilmärke kör Tiger Woods med? Golf. Som jag då. Fast det är eftersom han golfar då, Tiger Woods. Så är det kul, för att bilen heter Golf. Oj, oj, oj. Vad blir man om man äter upp ett elskåp? Proppmätt. Vad var den sista drinken de serverade på Estonia? En kallsup. Estonia. Fruktansvärd olycka. Massa som omkom faktiskt. Så det är inte alls kul. Men kallsup är ju inte så kul heller. Vilken fest är mest allergiframkallande? Höbalen. Nej, hur fan alltså. När jag tidigare arbetade på flyttfirman fick jag en möbel i huvudet. Ja, det var en skänk från ovan. En skänk är en möbel då, som säkert ingen av er vet. För jag var tvungen att googla vad en skänk var också. Tydligen någon slags bord. Med inbyggda drog. Hur skyddar sig bönder mot solen? Solskyddstraktor. Nej. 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 Herregud. Solskyddstraktor, herregud.
Det var en gång två älgar som var ute och flög. Då sa den ena, men vi kan ju inte flyga. Då sa den andra, det gör ingenting för min pappa har en korvkiosk. Så här är min reaktion på det skämtet. En grönländare gick förbi en bar. Ja, det var skämtet. Ja, det var ju väldigt kul skämt. Hur ser man att en bil är från Turkiet? Vindruteturkarna. Tjejen säger, jag fryser. Killen säger, men gå bort till hörnet. Där är alltid 90 grader. Den är inte jättekul och den har man inte alls hört förr. Men jag läser upp dem ändå, för ni kanske inte har hört dem förr. Och då blir det gärna en YouTube-video, va? Mm. Jag vill använda det här. Alla är dumma i Kanada. Varför? Kanada. Åh, herregud. Nej, det här var ju de sämstaste skämten jag läst någonsin faktiskt. Och hälften känner jag igen sen innan. Men kommentera gärna nedanför nya roliga skämt som jag kan kanske läsa upp i nästa video. Det kan bli riktigt roligt, eller hur? Ge gärna även videon en like och prenumerera här på min YouTube-kanal. Nu tänker jag att jag läser sista här. Vad har anställda på Migrationsverket på sina pannkakor? Asylt.